välkomna till Y2S, en hållbar vandring med de globala målen och öppna data från Ystad till Stockholm. Jag heter Jan Einari och idag ska vi bjuda på en unboxing-video. Det vi har fått här är ett paket från Voltaic Systems och det är de solceller som jag ska sätta på den vagnen som jag kommer bygga. Så, vi sätter väl igång och öppnar här paketet och ser vad som har kommit. Skyddande saker här. En massa. Bara lägger upp sidan. Sen kommer det ut saker. Mer skyddande. Här då. Jo, det är 4 stycken paket. Skyddsplast här. Och vi kan egentligen ta och titta på det bara. För det är samma i alla. Solcellspanel här med sladd och till det så finns det även ett batteri och en massa kopplingsstol här som kanske vi lägger lite grann åt sidan just nu. Och det finns också en litet snabbt instruktionsblad om hur det här batteriet fungerar. Paketet är alltså solcell och ett batteri. Det är ett 17 watts solcellskit. Jag har alltså 4 stycken sådana som jag kommer ha. Så teoretiskt sett så kommer jag då få med mig 17 gånger 2, 34 gånger 2, 68 watt. Och vardera av de här batterierna ligger på 20 000 mAh. Så totalt har jag 80 000 mAh med mig. Och jag tänker inte göra något komplicerat utan de här kommer bara kopplas. Och egentligen kan man bara dra den här rakt in hit. Så är det färdigkopplat. Så för mig kommer det bli mer än att jag monterar den här sen på min vagn. Så blir det listiga. Men de har väldigt fina ugglor här för att skruva på. De kommer alltså från Voltaic Systems och de hade en Adventure Gear Contest som där man fick beskriva sitt äventyr och så kunde de ge bort lite utrustning. Nu fick vi inte den här utrustningen från dem, men vi fick 40% i rabatt, vilket gjorde att jag kunde köpa en extra panel. Egentligen hade jag varit tänkt mig att klara mig på 3 stycken paneler, men nu när jag hade chansen här så ska vi se på 4. Och min tanke är då att varje sånt här batteri laddas av panelen och sen kommer det att driva någonting separat. Så att jag kommer kunna ha möjlighet att köra en för datorn, en för själva klimatmätstationen, en för internetuppkoppling och en för kamera. Så jag kommer kunna separera dem helt från varandra. Nu har ju de här väldigt mycket olika åtgång. Så att om
extra kan jag antagligen kunna sno lite grann från kameran som inte alls drar lika mycket ström. Pianstationen vet ju inte än hur mycket den kommer dra och internet är väl också lite beroende på vilken uppkoppling man har under tiden. Men förhoppningsvis då så kommer den här kunna göra att jag kan vara live hela tiden under själva vandringen. Och så att man kommer kunna följa med där. I paketet här, för utöver den här sladden som jag sa, den här kommer jag förmodligen använda, så är det en förlängningssladd av den här kapeln. Så att man slipper ha den här så tätt in på varandra. Och sen så är det ju också från batteriet i sig så finns det ett antal olika utgångar. Så de finns en vanlig USB, 5 volt. Men sen har jag också en utgångsport där man kan variera om du vill ha 19, 16 eller 12 volt ut. Så då beror det på vad man vill försöka driva. Och följer med tacksamt är en sladd som man kan ladda batteriet. Den kommer jag inte bära med mig. Jag kommer inte med den här solcellerna. Följer med så att du kan ladda upp den också från bil. Den kommer jag inte heller bära med mig. Följer med så att du kan få ett 12 volts vanligt uttag. Den kommer jag inte heller bära med mig för jag kommer inte ha några prylar som jag kommer behöva driva den här. Och sen här kommer ett helt set med olika adapterar. Och här kommer vi se då vilka det jag kommer behöva till kamera respektive datorn. Nu tror jag både kamera och telefonen då för internet kommer ju bara vara med USB. Som är direkt utifrån här och de har jag redan sladd till. Så förmodligen bara en av de här som jag kommer behöva bära med mig. Så, det var vad som kom i paketet. 3 stycken till likadana. Totalt 68 watt solceller hoppas jag på. Som jag kommer bygga ihop på något fiffigt sätt. Men det kommer i en senare video. Den kommer ni också kunna se på y2s.se. Så, vi ses sen. Tack för att ni tittade och stay open.